Projektet går under namnet Camp. Jag tänkte att det verkligen kunde hända också. Det var nog när jag träffade Niklas och vi började prata om det. Eller vi började prata om olika skivor, så kom vi fram till att vi gillade samma musik. Och så jag tror det var att vi träffades utan någon gång bara. Sådär. Man startar ett band varje kväll man går ut nästa. Men då började vi prata om det här projektet i alla fall. Och då började jag tänka på att oj, det här kan ju faktiskt bli på riktigt. Slutet av 97 tror jag det var. Så var jag i Stockholm hela vintern och hösten. Och så skrev vi och vi höll på lite innan dess att skicka kassetter och sådär. Det vi pratade om att vi ville göra, vi var båda inne på Neil Young, lite gospel, lite countrymusik. Och mer alltså ganska traditionell rockmusik snarare än modern indiepop eller modern. Det var rätt så gammal amerikansk musik som vi hade i åtanke när vi började. Man skulle heta någonting och så... Jag tyckte nog bara det lät snyggt. Jag hade massa olika idéer. Så international camp tänkte jag ett tag. Och olika varianter på camp. Så det var alltid camp som återkom. Så då blev det och camp. Jag vet inte riktigt hur jag ska förklara för om det skulle betyda någonting. Men jag tror det har mer att göra med camp som betyder läger än med camp som är någon slags bögkitsch. Grej. För det fick jag höra att det betyder efter jag hade kommit på det. Men jag tror det är ganska uppenbart att det här handlar mer om lägenmusik än bögkitschmusik. Jag kan bli paranoid och tro att folk tycker att jag är en brud som sjunger andras låtar hela tiden. Och eller sådär. Man kan bli lite rädd ibland att man är lite för flyktig. Sådär. Så jag tycker det känns skönt att liksom tala om till folk att jag kan själv också. I det här projektet så ska det bli bra, så är det bara jag som kan göra det bra. Såklart alla musiker och alla som hjälper till på olika håll, men det är bara jag som... Blir det skit så är det mitt fel, eller förstår jag mer? Jag har bara mig själv och står till svars inför, och det är väldigt skönt. Jag har ganska stora förväntningar på det. För jag själv tycker det förtjänar väldigt mycket. Men sen vet jag ju också, det kan ju brista också, för det är ju lite... Det är kanske inte precis den skivan som folk förväntar sig att jag skulle göra. Men jag tror att jag är rätt... Blir den bra, tycker jag den är bra. Det är ju så klyschigt att säga, men det är faktiskt så. Blir den bra så är jag jättenöjd. Sen blir jag extra glad om den säljer jättemycket och får jättebra recensioner. Men jag tycker så mycket om det själv, och särskilt jag tyckt så mycket om det i 3 år. Så att det är det mest faktiskt skönt att äntligen få ut det, för det har ju gått och väntat på så länge att det ska bli någonting att ta det. Det har jag funderat lite på, för när det gäller Cardigan så... Så är det lite så att om en dålig recension bemöter man väl ungefär som att ja, men det är Peter som har gjort låten. Nej, men att man alltid har det sådär. Då är man 5 och faller tillbaka på. Nu är det ju återigen, det är mina beslut som de kritiserar. Och det, ja, nej. För det känns att skulle jag sikta på att toppa Cardigans framgångar så är man ju ute på rätt hopplös mark. Och det har ingen lust med, för att det är lite därför jag har valt att göra det här också. Att jag tycker inte att jag vet inte att min musikkarriär enbart ska vara att göra skivor som ska vara så stora. För jag tycker inte att det täcker hela mitt behov. Liksom. Angel of sadness, leave me alone. Save me some hours to try on my own. When the music is over, the sun. You know I will be yours alone.
jag kan ju nästan säga det också på sätt och vis. Det är väl, nu har jag i och för sig börjat skriva lite själv, för det tog så lång tid innan man hade den. Eller kunde bli stursk nog för det. Men det är ju sångerska jag framförallt. Så jag tycker jättemycket om att kunna bara vara en leverantör också på sätt och vis. För det blir så brett och jag får göra så mycket olika saker. Någon gång i vår är det sagt att Nina Perssons Camp-låtar ska släppas på skivan. Vill ni ha något redan nu så kan ni alltid kolla upp soundtracket till filmen Boys Don't Cry. Där är ju nämligen Nina en riktigt bra duett tillsammans med just pojkvännen Nathan Larson.